Och det du vill då, för att förflyttningen ska gå snabbt, är att ta rygg på någon som tränar. Jag upplever på hur du resonerar och ditt behov av att vilja prata med mig också att ditt problem är att istället för att vara och träna så pratar du om tiden där du hade en känsla där det var jävligt härligt att träna. Ja, jag lever gärna kvar i att jag har en gång sysslat med triathlon och hållit på med långdistans. Just det, så sluta med det. Ja, och nu håller jag inte på med triathlon längre utan nu vill jag bara egentligen bara springa. Nej, utan jag säger sluta med att prata om att du lever kvar. Sluta leva kvar och börja träna. Ja. Och vad säger du då? Hell yeah. Hell yeah, säger du då. Okej. Okay. Min poäng är så tydlig att den tiden som du ägnar åt att tänka på att du hade en storhetstid som du använder för att prata med andra som inte heller tränar om hur det kändes när du var levande med träningen, då ska du vara och träna istället. Ja, ja. Och det du vill då, för att förflyttningen ska gå snabbt, är att ta rygg på någon som tränar. Okej, ja. Du vill alltså ha en person, du ska inte bli peppad av mig nu, gå hem till någon som inte heller tränar och säga vi borde gå till gymmet tillsammans. Okej. Okay. Fick hon ut för det? Jag ser inte att du ska gå hem till henne, jag ser snarare att ni är en polare som du är. Kan vi inte hitta det här tillsammans? Nej. Hitta någon som redan håller det tempot som du skulle vilja och be den personen dra dig. Mm. Så ska du göra. Ja, jag har perfekt. Och hon håller dig ansvarig för det. Ja. Hon vill inte höra något mer om din storhetstid.